Ni vet vad som gäller ikväll. Inget sex. Vad är det för något? Blåbärssoppa? Du hade druckit grisblod förut. Ni är för fan inte kloka. Du vet att jag inte tål blod. Du kunde ha sagt något. Jag kan inte berätta allt. Det var en idiotisk idé med den här förbannade jakten. Följ inte med då. Försök inte. Så lätt ge mig inte. Vad har ni med för imbecilla riter? Inga, tror jag. Varför har det här med inget sex? Inget sex dagen innan jakt. Det är otur. Ha! Ja, det blir inte svårt att följa den regeln. Kan vi komma överens om det? Tre steg bakom, snälla. Du ser för jävlig ut. Kan vi komma överens om det? Att om det är några konstigheter i fortsättningen så kan väl du säga till? Så håller jag mig undan. Jag vet inte vad du tycker är konstigt. Ja, jag kan inte se på det. Alexander! Har fått en ganska så klar bild över hur jaktvädret kommer att bli. Och nu är det dags för förmiddagens musikblock. Här är den första låten. Ja. Tänk att bara lämna ungen ut i skogen. Det är ju för fan inte. Tjena, Ruben. Hur är läget? Hej, Alexander. Välkommen till bakvattnet. Jag vet precis hur det känns. Man blir förstummad. Varför säger han inget? Ja, han vill väl inte. Tänk om han är skadad. Kan du något om ungar? Nej. Vad vi behöver är en morsa. Eller hur, Ruben? Har ni gett honom någon mat? Mat är det sista jag tänker på efter blodbadet i jaktstugan i morse. Ska du vara med på jakten? Ja, så var det tänkt. Men kan du hantera skjutvapen? Nej, jag gjorde vapenfri tjänst på dagis. Ett år. Så fort panika av ett enda barn och springer efter mamma. Vad länge sedan. Mördan oskyldiga älgar gör jag i alla fall inte. Synd, annars kunde jag lärt dig att skjuta. Jag förstår inte vad det är för idé att vara med på en jakt om man kan skjuta. Mamma och cowboy i ett. Bräck det om du kan. Och 200 paket socker. Just det, 200. Och lika mycket gäst. Jo, det går åt så här. Mycket bullbaks är det. Ja, det var allt. Ja, tack så mycket då. Okej, hej då. Brev till dig. Mm. Från Niklas. Jag vet att det är från honom. Det står där. Hur har han det? Vad skriver han? Får han tillräckligt att äta? Jo, han mår bra. Han trivs ingen vidare värst.
Är de snälla mot honom? Nej. Stackarn. De låser in oss klockan 8 varje kväll och väckning är 6:30. Sen är vi ute i skogen och arbetar hela dagen. Det känns meningslöst. Fortsätt. Jag längtar efter dig. Tänk om jag fick träffa dig eller bara se dig en stund varje dag. Så skulle allt kännas lättare. Puss, Niklas. Det är en mycket fin pojke. Honom ska du vara rädd om. Titta. Ruben. Ruben. Är du hungrig? Akta den där, akta. Tänkte inte på att han kanske vill äta. Vi tar honom till café så får han någonting. Åh, där fick den låten ett abrupt slut. Återigen ett viktigt meddelande från Radio Nordpol. Ruben, cirka 6 år. Sitter här bredvid mig och känner sig ensam. Han är klädd i blå jacka, blåa jeans och har en stickad mössa med texten Ruben på. Vi hittar honom strax norr om bakvattnet i morse och ber nu hans föräldrar att höra av sig till oss omgående. Jag upprepar. Ruben, cirka 6 år, väntar på mamma och pappa hos Radio Nordpol. Ska han leka polis nu också? Du kanske skulle kolla upp det där i alla fall. Ja, ja, det är klart. Jag tycker inte om mig. Vem, Ruben? Måste alla tycka om dig då? Ja. Tycker du om mig? Nej. Nej, men du kommer i eftermiddag och lär mig skjuta. Visst. Jag tycker inte om dig heller. Jaha. Upphittat barn. Vet du vad det här är? Mm. Velourdress. Polisuniform. Betyder att bäraren, jag i det här fallet, är polis. Där borta ser vi ett upphittat barn. Vad gör man när man hittar ett övergivet barn? Mm? Prioritet 1. Kontakta polisen. Ja, du är polisen. Okej, jag skulle vilja anmäla ett upphittat barn. Innan man går ut på radio. Har du fattat? Ja. Förlåt. Jag hjälpte bara ett ensamt barn i nöd. Jag tänker aldrig göra om det. Nu har jag fått nog av dig. Hörru. Det är helt ömsesidigt. Oroa dig inte. Skärp er nu båda två. Ni är så förbannat barnsliga. Nu handlar det faktiskt inte om er. Utan om en liten pojke som har tappat bort sina föräldrar. Do you speak English? Parlez-vous français? Poutsez somme. Säger du inget för? Du? Så här. Du kanske inte vill säga någonting. Det vill inte jag heller alltid. Men nu ska jag fråga dig något viktigt. Var är din mamma och pappa?
Du skräms. Vad fin du är. Tack. Ska du bort? Vad ska du göra då? Ingenting. Men ska du stå där hela dagen, eller? Nej, nej. Hej, Niklas. Hur mår du? Jag mår bra. Du skrev att du längtade efter att titta på mig en liten stund varje dag. Varsågod. Tänk om det var en bilolycka. Ja, ta det lugnt. Han lekte bara. Jag nu har kollat. Det finns inte en enda olycka inrapporterad. Undrar om jag någonsin får egna barn. Tänk dig en liten en som är lik dig, som kan spela fotboll med. Lik mig, hemska tanke. Däremot börjar jag känna mig mogen för att göra barn. Jag har ruttnat ordentligt på det här klosterlivet. Hur står du ut egentligen? Ja, vadå? Brudarna växer inte direkt på trän här. Mm. Tänk att den där känslan av hud kan vara så len och mjuk och varm kropp. Nu vet jag vad jag ska göra. Hyra en p-rulle eller? Nej, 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 det gäller inte mig. Nej, absolut inte. Det är så att vi har hittat en liten pojke i skogen. Ja. Och han säger ingenting. Jag tänkte att du kanske kan komma och undersöka honom. Herrejävlar. Sådär ja. Nu är det din tur. Okej. Okay. Nu är jag bara försäkrat. Vad ska jag göra? Picka en burk. Okej. Okay. Lite läge. Så. Där du sikte. Ja. Här är alltryckaren. Och här? Nej, här. Känner du? Mm. Okej. Okay. När du har sikte så trycker du av. Okej. Okay. Nu är det inte säkert. Mm. Du måste titta när du siktar. En gång till. Nej, men jag tror inte jag kan. Det är klart att du kan. Nej. Jo. Så. Okej. Okay. Hur var det nu då? Mm. Knäna. Slappna av. Kinden. Avtryckaren. Det här eller? Ja, precis. Så. Där sikt. Nu står jag här på bygatan. Det händer inget särskilt. Lite folk kommer och går. Vad gör du för någonting? Gun, ser du inte att jag filmar? Jaha. Det är viktigt. Jag ska skicka iväg det till någon. Till den där resortören. Niklas heter han. Så vanliga brev duger inte längre då? Ha. Hej igen. Som du ser så är det fullt med idioter här som inte bryr sig ett dugg om att jag försöker...
säger jag. Och vill inte prata mer med Ruben? Har du ont i halsen? Gapa. Och sträck ut tunga. Såja. Ja, det var bra att du ringde med Ragnar. Ja, jag tyckte det var bäst eftersom han inte säger någonting. Varför gör han inte det? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag tänkte så här att det måste ju vara någon slags låsning liksom. Mm-hmm. Jag tror att den kan bara en bil. Hur då menar du? Han kanske är rädd för något. Rädd? Ja, om man nu har väntat så länge med att göra det så vet han till slut inte längre om man kan. Stackaren. Och om man vill något så... Ja, om han vill något. Ja, så kan han ju inte säga det. Kan han inte. Är han inte lite mager också? Mm. Här är zoomen och där bak sätter du på. Mm, sätt på den, men du måste ha handen. Ja. Okej, okay. Så det ska lysa nu. Ja, nu lyser det. Okej. Okay. Det är en helt vanlig dag i affären. Det händer inte så mycket här. Fast det finns faktiskt mer i den här affären än man kan tro. Här borta har vi skärkdisken till exempel. Här har vi fått in färskt renkött, salami, enrisrökt. Just nu håller jag på att märka upp varor. Här borta. Är du med? Och då använder jag mig av den här. Här är de nya sakerna som har kommit in idag. Då kanske jag gör så här till exempel. Müsli 25,50. Men vad gör du? Hallå? Här, ta den. Vad går du? Du skulle ju hjälpa mig. Gå och klä på dig. Ja, han förstår ju vad man säger. Och det är inget som helst fel på honom i övrigt heller. Fysiskt i alla fall. Skönt. Ska du åka nu? Ja. Hur klarar han sig då? Ja, det enda han behöver nu det är ju lugn och trygghet omkring sig. Tills man heter hans föräldrar och det får han ju av dig. Måste du åka på en gång? Hur så? Vill jag stanna? Nej. Nej. Eller jo. Det vill jag. Bra, det gör jag det. Alltså tills hans föräldrar kommer i alla fall. Jag ser det. Det är inte så svårt att säga vad man vill. Radio Nordpol har glädjen att meddela att lille Rubens välbefinnande nu även konstaterats professionellt. Syster Katarina är här och har undersökt honom, om det nu undgått någon. Dessutom vill jag upprepa att rikslarm nu gått ut efter Rubens föräldrar. Polisen letar, och letar polisen, då kan väl vi vara alldeles lugna. Farbror polisen har säkert koll på läget. Yeah. Färdig. Då kör vi. Kan du inte fråga någon annan? Absolut inte. Det måste vara min fru. Eller exfru. Det tar inte mer än en minut. Okej. Okay. Om du gör dig till en bättre jägare så... Det ger ju tur. Kvick i ben. Älg och ren. Lyckan kommer nu. Jägarens mod. Och hjärteblod. Kom igen nu. Ger han tills... Så löjligt. Ger han till sin fru, säg nu. Jag vill inte. Alexander. Vad menar du? Länge det pågått? Va? Ja, men försök inte. Jag såg er. Idag är hans bil. Jag var bara ute i skogen och skjutligt. Du skjutligt i skogen? Tror du att jag är dum? Du tror att Alexander och jag? Ja. Det tror jag.
Det är ingenting mellan Alexander och mig. Vi är bara vänner. Och om det var någonting så skulle du inte ha med det att göra. Vi är skilda, vet du. Tack. Jag vet. Du tror mig inte. Tror du tror? Tror vad jag tror. Vad inte du med att göra? Johnny. Vi är skilda, vet du. Jag har tänkt på dig. Har du? Sen du var sist. Nu också. Vad glad jag blir. Det är alltså bråttom när du är. Jag har inte ens sett utan kläderna. Alltså med uniformen menar jag. Ruben! Försiktig där. Jag har tänkt på dig också. Mhm. Ja. Vad har du tänkt? Jag åker inte förrän imorgon, så om du vill så kan vi ju träffas lite senare. Bara du och jag. Ruben! Du får inte starta den. Han vet väl att det inte handlar om något djupfryst älskar från ICA, va? Det tror jag nog. Vet han vad en L20 väger? Du kan ju fråga honom. Upp till ett halvt ton. Herregud, det är ju som en personbil. Så det gäller att sätta kulan på rätt ställe. Du kan få låna min röda mössa. Och ha ihjäl älgen med det. Nej, men det är bra att ha någon rött på sig så man syns. Jag menar, för säkerhets skull. Just det. Så det är nog bäst att han passar sig lite imorgon. Ja, men snälla Gun. Du vet, långt ut i skogen. Ingen hör och ingen ser. Vådaskjutning, det är lätt hänt. Okej, jag fattar. Ni skulle gärna vara utan mig på den här jakten. Men så lätt går det inte. Jag tänker vara med vad ni än säger eller gör. Bra, Alexander. Bra. Oskar. Kan jag låna din röda jacka också? Han är din, Alexander. Han är din, Johnny. Nej. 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 Oh. Thank you.
Jag är hungrig. Jag vill ha frukost. Var du den här? Jag vill ha kalaspuffar. Det är dåligt för tänderna. Vad sa du? Kalaspuffar. Visst. Självklart. Kalaspuffar. Vilka är det där? Rubens morföräldrar. Ha, men det var ju skönt. Var är Ruben någonstans? Katarina var förbi och hon sa att han är hos Ragnar. Ni ska inte vara oroliga. Ja, ni kan följa med mig. Men vart skulle du gå? Till mamma. Men du förstår väl att det är jättelångt till mamma. Det är hur många mil som helst. Ruben, har du tackat Ragnar? Oh, har du tackat Ragnar ordentligt? Jag har ju varit tyst hela tiden. Jag har inte känt någon. Alltså. Är det därför du inte talar med oss? Är för att du inte kände någon? Jag får inte prata med främmande. Min tante och farbröder. Jag har mamma sagt. Nu känner ju Ragnar allihop, så nu kan jag prata igen. Då så. Då kan vi gå och fiska igen. Nej, jag vill inte döda några fiskar. Vi vill verkligen tacka er allihopa här, för ni anar inte. Ni måste ha varit hemskt oroliga. Ja, vi ringde ju polisen och så. Bra gjort. Precis så man ska agera i en sån här situation. Slarva bort sitt barnbarn. Ja, vi har ju bara varit ute i 4 dagar och Lennart han var ute och fiska och jag höll på att städa lite i husvagnen och så. Ja, alltså man hör ju inte så mycket när man håller på och dammsuger. Ja, men man vill ju ha det fint när man är ute på semester och ja, och så tittade jag ut och så var han borta. Men jag sa ju det. Han skulle ha följt med och fiskar. 3 minuter kanske. Jag var jättesnabb. Men så kom igen och vi samlas bara en bild. Kom igen, kan väl... Hallå? Johnny, vi tar en bild här nu bara. En grupp. Ragnar, vad på för någonting? Skynda dig på att byta om nu. Jag kan inte följa med. Vad är det nu då? Jag bringar otur. Vadå otur? Sak. Vad du vill. Kom. Ja, då är jag
Lite folk kommer och går. Tror du det går att få ihop något? Det gick inte så bra på inspelningen. Visst. Hinner det bli klart på en timme? Och vad händer om en timme? Då går en bil till stan. Jag vill att han ska få det så fort som möjligt. Visst. Tror du han blir glad även om det blir dåligt? Han är ju kär i dig. Även om bilden är lite oskarp. Titta, där är Katarina. Mm. Vänta, spola tillbaka. Vadå? Där, stopp. Ser du inte? Hon ser ut som en ängel. Titta. Nådde jag hit? Kom. Nej, jag har inte sett någonting. Jag uppfattar att slut kom. Okej, klar slut. Ja, vad gör vi nu? Shh. Du är lite klok. Du ska ju sitta hos Gunn. Du kan inte bara lämna passet. Vi har suttit och trynat 1,5 timme nu. Var det älgarna? Som du gapar så skrämmer du bort dem. Lägg av. Kalven. Vad står det nu? Välkomna. Mm, jättefint. Sätt grytan där. Kom igen nu då. Berätta. Det är väl du som ska berätta? Nej. Katarina är väl betydligt mer intressant än ett gäng blodtörstiga testosterontönta. Betydligt. Ska jag berätta då? Hur var det? Jag har inte så mycket att jämföra med. Men då, du blir ingen oskuld heller? Inte nu, nej. Men det var du innan Katarina kom och sänkte sin nåd över. Ja, du skämtar. Nähä. Vänta tills jag gifte mig, tänkte jag. Tills jag hittade den rätta. Tänkte jag att det kan man ju inte räkna ut på det sådär. Måste man ju känna. Plötsligt så kände jag att Katarina var rätt. Märkligt. De mest naturliga sakerna i livet som är de mest fantastiska. Det var ju naturligt. Du är en jävligt häftig snubbe, Reine. Det finns inte många som du, vet hur det är. Trevligaste by jag någonsin varit i hela mitt liv. Asså. På Hedersjord. Ja. Har ni inte tänkt att göra campingplats här? Kanske det. Nej. Fiskevattnet här omkring är ju fantastiskt. Jag fick en öring häromdagen. Så du har köpt kortet här om? Fiskekortet. Jag tror jag ska hämta en öl till. Tack.
Tack för hjälpen idag. Jag hörde om jakten. Jag tycks ha misslyckats totalt med att lära dig hantera skjutvapen. Tycker jag inte alls. Är du trött? Ja, herregud. Får jag sova imorgon heller? Bryggarbilen kommer redan klockan 7. Jag gör det här. Sätt dig. Nej, det går fortare om jag gör det här. Nej. Bakvattnet är ju egentligen ett helt okej ställe att bo på. Det finns inte så mycket här. Det som finns är ju precis det man behöver. Ändå känns det mesta meningslöst. Jag vet att du sitter ensam på det där stället. Jag önskar det vore över alltihop. Jag önskar det vore här. Jag tycker du är så fin. Jag har aldrig känt så här förut faktiskt. Det är som om du finns med hela tiden fast du är borta. Egentligen är det löjligt att tycka att så mycket beror på en enda person. Egentligen är ju världen precis densamma som den var innan du kom hit. Men nu vet jag ju att du finns. Så du saknar dig när du inte finns. Du vet, ibland är det så där att allt bara känns fel. Man passar liksom inte in i livet. Idag är en sån dag. Det känns som om alla andra har varann. Och jag är ensam på hela jordklotet. Men egentligen vet jag att det inte handlar om några jordklot eller så, utan vad man gör av saker själv. Bestämmer man sig för att ha kul så har man kul. Till och med en sån trist plats som bakvattnet kan bli den bästa du vet. Om du bara ser till att ha de saker omkring dig som du tycker mest om. Eller de människor du tycker mest om. Du ska i alla fall veta att jag finns här. Lever mitt vanliga liv, dag för dag. Och väntar på den där dagen när allt blir annorlunda. När du kommer tillbaka.